Ja, jag har bestämt mig för att Annika ska jobba kvar. Och jag också. Nu förstår jag absolut ingenting. Nej, men nu är det så. Det verkar inte som du förstår helheten. Men alltså, jag har bestämt mig. Ska det vara så jävla svårt att acceptera? Ja, faktiskt. Jag tycker du är naiv och jag tycker du är jävligt oansvarig. Du, inte ett dugg brydde du dig när jag var liten. Inte ett dugg. Och nu ska du komma helt plötsligt och styra upp allting. Alltså, det är helt sjukt du håller på att lägga i mitt liv. Jag är vuxen nu, fattar du? Snälla Johan, tar du inte i nu? Du kan dra åt helvete. Hallå där! Hur har du det med skägget ditt? Skägget? Ja, det är väl bra. Nej. Det ser inte friskt ut. Hur menar du? Inte friskt? Kom åter imorgon klockan tidigt. Ja, varför inte? Tack så mycket då. Då ses vi imorgon. Ja. Hej! Jag gav honom. Jag ringer polisen. Hallå, du, nu får ni faktiskt, hallå! Jävla idiot! Har ni graviditetstest? Vadå för något? Graviditetstest. Aha. Lasse, har vi graviditetstest? Va? Gravtest! Under disken, till höger. Din första? Ha? Är det din första? Alltså, jag hittar det inte. Det väntar smått här. Du, stunta i det. Och då var det klart. Jo, vad tyckte du? Ja, jag vet inte. Vi kändes inte så mycket, men jag... Nej, förbannat. Förlåt, det kanske var mitt fel. Jag hade fel attityd. Det. Jag måste straffas. Ge dem här riset, är du snäll. Ordentligt nu. Ja. Smacka på. Du berättar ingenting för morbror Bernhard om Annika och mig. Förstår du vad jag säger? Det är allvar nu. Ja. Ja, vad säger jag då? Att jag inte får berätta att du och Annika gör det där. Utom för morbror Bernhard. Nej, inte för morbror Bernhard. För alla, men inte för morbror Bernhard. Nej, inte för alla, inte för någon. Men morbror Bernhard då? Vi skiter i morbror Bernhard! Hej. Okej, så det vi har är att du har attackerat henne... Jag petar knappt på en... Du har attackerat henne på krogen och sen har du ringt och lämnat ett antal meddelanden. Jag har nog smsat också. Och vad skrev du? Att hon ska ringa, typ. Har du kvar det? Ring då, för fan. Är det fel i huvudet på det? Ja, det är alltså sådär som du låter när du vill be om ursäkt. Får man fråga hur du låter när du blir arg på dem? Jag blev förbannad och ringde aldrig tillbaks. Okej, från och med nu så berättar du allt för mig. Allt som på minsta vis kan röra utredningen. Är det förstått?